OMG! Välkomna till en helt ny video. Jag är sjukt taggad idag, som jag oftast är i mina videos där jag testar energidryck framförallt. För några dagar sedan testade jag en Monster Muscle med smak av vanilj. Det var väldigt kul, mycket god dryck. Och för några dagar sedan testade jag även Monster Cuba Libre, som är en ganska unik monster. I fall i Sverige så är den oerhört unik. Men idag, mina kära vänner, ska vi också testa Monster. Vi ska testa tre helt nya Monster Hydro. Jag beställde dem här från Overhyped. Jag kommer lämna en länk i beskrivningen, in och kolla där. Bra grejer. Nu ska jag visa vad det är för smaker och sen ska vi testa dem. Jag är så himla uppspelt. Jag tror inte ni förstår. Jag hoppas att jag är en av de första i Sverige på YouTube som testar de här. Den första vi har är en Blue Ice. Jag vet inte om ni ser det, men de här är mycket större än de andra Hydro, än de första Hydroflaskorna. Det här är 750 ml. De andra är 550. Här har jag en gammal Monster Hydro, den är tom då, men jag vet inte om man ser skillnaden. Vi har en Purple Passion och så har vi en Zero, alltså en sockerfri. Jag tycker vi börjar med Purple Passion. Oj oj oj. Åh jävlar, det här doftar som någonting jag har doftat på förut. Luktar lite tvål nästan. Vi ska hälla upp här, åh shit, jag är så himla uppspelt, det är helt sjukt. Fin lila färg, lite grumlig, oj. Ohoho. Okej, nu ska vi testa Monster Hydro Purple Passion. Den är väldigt god, väldigt fräsch smak, den är väl kyld. Det är väldigt fräsch smak, det smakar som någonting jag smakar förut, vet inte vad det är. Det är ganska svårt att sätta fingret på vad den smakar. Den påminner om en Rockstar Bubble Burst. Och den påminner ju om typ nästan lite så här, lite körsbär, lite bubbelgum. Jag vet inte, det är jättekonstig känsla. Eller jättekonstig smak, för de som inte har testat de här så har de inte kolsyra. Så det är lite som en liksom saft. Den är väldigt god, den är somrig och den släcker törsten bra. Den är lite sur och jag tycker det är gott, för då liksom vaknar man till. Den här, Monster Hydro, är den bästa just nu. Jag testar 4 stycken Monster Hydro nu och det här är den bästa. Det är en ganska udda smak som sagt. Smaken sitter kvar. Den är väldigt fräsch, väldigt ljuvlig, väldigt härlig och ganska lekfull av sig. Väldigt bra, väldigt bra. Och fin färg också måste jag säga. Jag gillar den här lila färgen. Mycket bra. Nu ska vi testa Blue Ice. Och bara namnet utstrålar ju någonting vackert. Liksom Blue Ice. Man tänker på en glaciär. På baksidan står det faktiskt berg, glaciärer och andra roliga saker. Oj, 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 här doftar det ljuvligt. Det här doftar också som en tvål, men det doftar även som någon annan energidryck jag testar. Jag testar så mycket energidryck så jag vet inte ens vad jag testat längre. Som ni ser, alldeles liksom ljusblå, fin, lite baby blue. Jag kan ju säga nu direkt att den här är bättre än den vi testade innan, en Purple Passion. Den här var väldigt frisk och fräsch. Har nästan lite typ så här bär- och citrustoner. En väldigt svag citruston. Men den har lite bärtoner, jag vet inte vad det är för bär. Jag måste nästan läsa här. Jag säger att jag ska läsa och sånt där, men jag borde nästan läsa innan när jag gör mina videos. Jag vet inte riktigt vad den här heller smakar. Alltså den första var väldigt svår att liksom förklara smaken på. För jag vet inte vad den smakar, men den var väldigt god. Det är samma sak med den här. Den här är väldigt god och den smakar som någon energidryck jag smakat förut. Det här kan jag också säga nu liksom direkt att det här är den bästa Monster Hydro just nu. Det här är nummer ett och sen kommer den lila och så vidare, ni kan grejen. Den är väldigt god, har lite liksom så här Powerade-känsla över sig. En ganska mystisk smak, mycket bra. Perfekt när man är ute och cyklar eller skater eller vad man nu gör. Oavsett vad man gör så är den väldigt trevlig. Men smaken är svår att sätta finger på. Den har lite så här bärkänsla, liksom lite konstgjorda smaker, vilket det är. Men det är svårt att sätta finger på, men den är väldigt god. Och ni som vill testa de här, gå in på Overhyped och beställ dem. Väldigt bra grejer. Jag glömde sätta poäng på den här första, Purple Passion. Jag kom in Purple Passion 7 av 10. Den var mycket bra, jag glömde sätta poäng, jag ber om ursäkt. Och nu ska jag sätta poäng på Blue Ice. Jag kommer ge den här en 8 av 10. Den var snäppet bättre än den första. Mycket trevlig, mycket trevlig. Släcker törsten och jag är så himla uppspelt. Jag är glad. Nu ska vi testa den sista och det här är då deras sockerfria. Alla andra har socker. Det här är då en Zero Sugar. Okej. Nu plingar det till här. Nu fick jag precis ett sms av Polen. Men för helvete. Jag fick ett sms här från Polen som är min polare. Han skrev: kan jag vara hos Ludde på fredag till klockan 12? Alltså hos mig. Så skrev han: skicka fel. Hahaha. Han skulle väl skicka sms till sin mamma. I alla fall. Nu ska vi öppna den här. Och vi får se. Man kanske blir störd igen. Yes, yes. Här har vi dagens vinnare. Jag kan känna det på doften. Oh shit vad jag löker. Jag kan känna på doften att det här kommer vara dagens vinnare. Det här doftar citrus. Det doftar nästan lite... nästa lite typ så här Monster Ultra White. Nästa lite typ clementin mandarin toner. Ja, okej, okej. Det här ska bli väldigt kul. Åh, nu jävlar. Jag är så himla lökig, det är helt sjukt. Fin färg, ser ut som lite så här spökvatten. Åh. Yes. Väldigt god. Och fy fan, helt klart den bästa, 9 av 10 garanterat.
Jag tycker den här är väldigt trevlig. Den smakar inte jättemycket, den kunde smaka lite mer, men den har en riktigt frisk smak. Alla andra är väldigt friska också, men den här är liksom tunn och den är väldigt fräsch och ljuvlig. Mycket bra. Oh, fy fan, jag ville bara dricka upp den här direkt, men jag ska vänta tills i natt så ska jag dricka upp den här. Men den här var väldigt god i alla fall, mycket mycket bra. Jag gillar den här smaken, och som sagt, det är väldigt svårt att sätta finger på de här smakerna, för jag vet inte exakt vad de smakar. Det är ganska udda smaker, ganska konstgjorda smaker. Så har man inte testat med, tycker jag man borde göra det, så kan man liksom se själv vad de smakar och känna efter liksom. Men jag tycker att den här var den bästa idag. 9 av 10 garanterat. Jag gillar den här smaken. Det smakar lite cider, det smakar lite nästan Monster Ultra White. En väldigt fräsch uppfriskande smak. Lite sprit i den här, så är man hemma liksom. Jag säger det om alla drycker man ska ha sprit i, men vad fan, det är sanningen. Hej. Åh, för fan, jag är alldeles dyngsur. Det är bara att droppa svett här. Så dagens vinnare är den sockerfria, och jag gillar sockerfria energidrycker. Oftast brukar sockerfri dryck överlag smaka lite annorlunda, men jag tycker det är gott, så ja, vad ska jag göra? Så där var mitt lilla test av 3 stycken helt nya Monster Hydro, 750 ml ren kärlek. Fy fan vad kul det var. Jag var väldigt taggad. Jag hoppas att jag är en av de första i Sverige som testar det här på YouTube. Har ni inte testat de här, gå in på länken i beskrivningen till Overhypeds hemsida, beställ hem några. Det finns även andra energidrycker där, och det här är ingen sponsrat eller någonting av Overhyped. Jag köpte dem här för egna pengar. Glöm inte att trycka på like, prenumerera, skriv en kommentar, skriv vad ni vill se i nästa video. Vill ni se mer energidrycksvideos? Vill ni ha en fanträff? Vill ni se BMX? Vill ni se snus? Vad vill ni se? Skriv det. Vill ni se lite musik? Jag vet inte vad ni vill se. Skriv vad ni vill se, så kommer jag lösa det. Tack så fan för att ni har kollat på den här videon. Jag älskar er alla. Hashtagga räkmacka också, för snart är det ungefär ett år sedan jag sa räkmacka i Shurda slakt. Och alla sa räkmacka, räkmacka. När de ser mig på stan, tjabba tjena, tjo räkmacka. Fuck it, ta hand om mig.